Howdy där hemma. Ja, som du ser nu så är Lucky lite mer Texas. Lite mer Austin. Så det känns faktiskt ganska nice. Nu har jag kunnat hoppa där ute. Det är en pojkdröm som går i uppfyllelse som sagt. Så nu får jag vara cowboy. Ja, men jag tänkte prata lite om vad som har hänt idag då. Idag så har vi varit nere och Gillsummit fortsatte. Då hade vi lite mer att prata om där nere och lyssna på. Det första som hände var marketing, hur man har lyckats med marketing. Man ville, hur har det uppfattats hittills, vad har vi sett i media och vad kunde ha varit bättre i media, vad skulle vi vilja ha i media för att det ska lyckas ännu mer. Så vi har växlat lite idéer där då. Statyer och andra artiklar har vi pratat om ganska mycket. Man kanske ska kunna göra sin egen staty då av sin karaktär. Det har ju funnits i andra MMO och det är ingenting de känner något konstigt och folk vill ha det. Det finns en efterfrågan på det. Och frågorna var vad kan de göra bättre? Och alltså, det var ganska många som hade tyckt och tänkt på det, vad som kunde ha gjort bättre och hur bra de har lyckats hittills och om det som fanns i Collector's Edition var värt pengarna. Sen kom det något som hette Quality of Life och det man menar med det är de här små sakerna som kanske inte är de här stora patcharna man gör, utan de här små störande sakerna som att att sprint stängdes av till exempel är ju en quality of life. Droid voice som var lite störande då. Remove smart camera pivot som vi också hade. Warzone regrouping kom upp här som ett ämne som man kommer förändra. Väder ute på planeterna, också något som man vill få till då. Men det är lite större att göra, säger man, så det håller man på att jobba på. Champion eller companions som hämtar dina mejl. Som en hund ungefär då. Slash target, alltså när man kan skriva command. Slash target, slash player, så slash player name. Är också en funktion som man efterfrågar i spelet. Stänga av till exempel Bearing Deathmark i Hutball så man slipper höra honom hela tiden tjatas. Det är en sak som kom upp som man efterfrågar. När Companions kommer tillbaka från uppdrag så stänger de ju ner fönstren. Står det i mejlen så stängs fönstren ner. Det är också något man vill försöka göra något åt här. Kamerascrollen. Att det blir alltså en snabb scroll ut istället för att man ska sitta och hålla på och dra på scrollhjulet. Stänga av XP var något som efterfrågades också. Anledningen till detta kommer direkt till, är det Twinks man är ute efter? Nej, den här killen som sa det, han var mer ute efter det här att man kanske vill hjälpa andra i spelet och då stanna på sin XP för att låta andra komma ifatt. Companion säger fel när det återvänder för uppdrag. De säger att de har genomfört ett uppdrag och det har klarats, men det har de inte gjort och vice versa. Också något som togs upp som en sak man vill förändra. En levande värld, det här är ganska intressant tycker jag. NPC:erna står ju bara helt still, de gör ingenting. Alltså, här kanske man vill ha NPC:er som faktiskt rör på sig, interagerar med sig själva och världen så att man till exempel ser att de kanske står och grälar om någonting och vad grälar de om och så liknande. Så världen blir mer levande, vilket jag tycker är jätteroligt. Det skulle kännas mer som att man var i en Star Wars-värld då, så att, det är ju väldigt intressant. Den stora grejen då, patchen 1.2. Ja, vad ska vi säga om den? Vi fick ju chansen att testa lite där och jag fick väldigt lite tid med testningen, det var ju väldigt mycket folk. Jag hann kolla lite på UI:n och jag kan säga att det man gjort med UI:n är extremt bra. Jag gillar alla aspekter utav det, det är riktigt bra gjort. Det känns som att de verkligen har tagit tag i det som man har efterfrågat, att man ska kunna flytta runt. Och ni som har sett eller haft Bob och spelat med Addon som bartender känner igen det här. Man kan flytta och ändra precis som man vill och förstora ikoner också liknande. Så det här kommer bli riktigt bra tror jag. Det efterfrågas och det är något som jag som PVP:are också känner att jag vill få allting i mitten. Jag har alltid känt att det är det bästa för mig, för det är det jag har mitt fokus. Så det kommer bli väldigt bra och det ser riktigt snyggt ut. Också nya gear fick vi se och extremt snygga gear måste jag säga. Jag tycker de är riktigt snygga så
Jag tror det finns mycket här och som man kommer bli nöjd med när patchen 1.2 kommer. Så ja, håll ögonen öppna på patchen när den väl kommer till start. Ni har ju redan fått en patch idag, eller ja, igår kanske det blir för er nu då, men den ändrade ju lite grejer, men jag tycker ändå att det här är det vi väntar på och jag tror alla kommer bli nöjda. Men det var vad jag hade för idag, för nu ska jag försöka göra nog den sista dagen jag är här, eller sista kvällen jag är här, och sen åker jag hem imorgon. Jag ska se om jag hinner blogga lite innan jag åker, men hej då så länge och see you around.